Hej alla barn! Det är jag, den röda pandan Puckins. Idag ska vi hälsa på de röda pandorna i Kolmårdens djurpark. Hej Puckins och alla barn, vad roligt! Ja, jätteroligt. Häng med! Här bor de röda pandorna. Är röda pandor släkt med vanliga pandor, Puckins? Många tror att röda pandor är släkt med vanliga pandor. Eller att det är en vanlig panda som är röd. Och det stämmer ju inte. Vi röda pandor är faktiskt mer släkt med tvättbjörnen än med jättepandan. Vad heter de röda pandorna som bor i Kolmårdens djurpark? De heter Arjun och Ottilia. Arjun är 9 år och Ottilia är 3 år. Arjun kommer från Holland och Ottilia från Tyskland. Och här har vi Arjun. Hur söt är inte han? Visste ni att röda pandor är jättebra på att klättra i träd? Och det är tack vare våra långa klor. Coolt va? Och där är Arjun som klättrar i trädet. Oj, oj, oj. Vad högt han kan klättra. Och Tilia ligger och sover högst uppe i trädet. Hon är lite trött. Vad äter röda pandor, Puckins? Egentligen är röda pandor ett rovdjur. Och rovdjur äter ju kött. Men de röda pandorna har valt att äta växter istället. Fast jag gillar ju det mesta. Speciellt broccoli och glass. Nej men titta där. Där går ju Arjun. Undrar vart han är på väg. Aha, han var hungrig. Alla röda pandor förutom jag älskar bambu. Det är sånt som Arjun äter just nu. Hur mycket bambu äter en röd panda varje dag? Det är jättemånga, kan ni gissa? Äter de ett blad? Eller kanske två? Eller hur många tror ni? Det är faktiskt så många som 20 000 blad! Wow, det är ju jättemånga! Vart sover de röda pandorna? De vilda sover i ihåliga träd bland annat. Här på Kolmårdens djurpark finns det små hus de kan sova i. Vill ni se hur det ser ut i ett sånt hus? Ja, det vill vi se. Vilket mysigt litet hus. Här inne kan Arjun och Ottilia sova om de vill. Och visste ni att röda pandor kan använda svansen som kudde? Smart va? Jag sover ju i en säng, men jag är ju inte som andra vanliga röda pandor. Hur många ungar kan en röd panda få? Det är lite olika. Men en röd panda kan få 1, 2, 3 eller 4 ungar. Fast vanligast är att de får tvillingar. Häftigt va? Nu har ni fått lära er massor med roliga saker om röda pandor. Och det är dags att säga hej då till Arjun och Ottilia här på Kolmården. Så får vi leka tillsammans en annan dag. Hej då!